Hej allihopa, jag var och testade på stand-up för första gången i förrgår. Det är någonting jag velat testa ett tag. Men jag tänkte att jag skulle spela in en liten video där jag berättar om min upplevelse. Så jag har spelat in en liten video när jag var på väg till stand-up-klubben. Så den får ni se först. Och sen kan jag berätta lite hur det faktiskt gick då. Jag ska på vagnen på väg till min första stand-up-gig någonsin. Jag ska köra 3 minuter på någon konstig restaurang på Hisingen någonstans. Så det kommer bli spännande. Något jag har velat testa förut som jag aldrig har gjort. Jag känner ingen som är där och ja, ingen som jag känner kommer dit heller. Vilket känns egentligen ganska bra. Så om jag skämmer bort mig helt och hållet så, ja, så kanske jag aldrig träffar dem. Människorna igen. Så det blir kul. Hoppas jag. Skriv ihop lite material senaste 2 timmarna nu bara. Jag är lite... jag vet inte. Jag fick tipset om att man ska bara få det överstökat första gången. Och inte lägga ner allt för mycket tid och energi på att göra materialet superbra eller så. Utan bara köra. Så det är min plan och det är det jag ska göra. Får se, jag ska nog försöka filma det också. Så snackar jag någonting efter också. Peace. Dessvärre så spelade jag faktiskt inte in när jag körde stand-up. Jag funderade på att göra det innan, men jag var så jävla nervös när jag var där. Och ja, det var inget jag tänkte på. Jag tänkte på att överleva liksom. Jag har velat testa på stand-up för att jag tycker det verkar spännande, kul, utmanande och jävligt läskigt. Och det känns som något som är kul att bocka av listan liksom. Och se om man tycker det är kul. Jag DMade någon kille på Instagram som har en stand-up-klubb i Göteborg. Och då svarade han och sa, ja visst, du kan få testa på, vill du köra på lördag? Ja, typ 5 dagar efter jag skrev till honom då. Och egentligen tyckte jag det var lite snabbt, men jag tänkte, fuck it, man borde bara köra och riva av plåstret liksom. Jag lyssnade på en del poddar och sånt om hur... Ja, men hur det är att köra stand-up och speciellt första gången, och då är det är många som säger att man bara ska köra, att du kommer bomba eller alltså att det går jävligt kast någon gång, kanske det är första eller andra, tredje, whatever, så det är inget riktigt man kan undvika, utan det är bara en tidsfråga innan man har en jävligt dålig gig liksom. Men jag skulle säga, min första, det var fan en riktig bombning. Alltså, det var fan illa. Jag var sjukt nervös innan. Men tänkte jag verkligen så här, ja men försök inte göra saker perfekt. Utan gå dit och ha som mål att klara av att gå upp på scen och ta tag i micken och köra dina 3 minuter liksom. Och det, ja, det gjorde jag. I alla fall, det var en liten restaurang på Hisingen. Hade ganska svårt att hitta det först, så jag kom lite sent. Det var... Ja, inte bästa starten kanske. Sen var det en komiker som skulle köra innan mig. Och det var han som driver själva klubben. Han var väldigt duktig. Och det var lite extra irriterande. För man visste så här, ja, jag ska gå upp efter han. Och jag tyckte han var jävligt rolig och duktig. Så då var det så här, ja, fuck. Man vill ju hellre att det är någon som... Ja, det kanske inte går jättebra för. För då blir kontrasten mindre till en själv typ. Jag började också tvivla på... De skämten jag hade skrivit ner. Jag vet, jag hade något skämt om att... om att det är farligt på Hisingen och att mina kompisar inte överlevde färden dit liksom. Men när jag kom dit så kände jag så här, fan, jag vet inte om det är det folk som bor på Hisingen vill höra liksom. Det kanske inte är rätt crowd att skämta om att det är farligt där. Bla bla bla. Men jag körde ändå och alltså hela alltet, jag bombade totalt. Bomba är ju ett uttryck för när man kör stand-up och det går så jävla dåligt. Ingen skrattar eller någonting. Så typ så var det. Det positiva i det hela var att jag kände ändå så här. Ja, okej. Okay, det här går jävligt dåligt. Men det är okej att det går dåligt. Och jag känner mig liksom inte... Min själ har inte försvunnit och mitt självförtroende är inte helt bortblåst liksom. Överlag. Självförtroendet på stand-up, den är nog inte jättehög, men jag känner mig i, ja, vad ska man säga, jag hade ganska mycket distans till det ändå. Jag kunde stå där och bara,
ja, fan, det är ingen som skrattar. Fan, surt, men life goes on typ. Nu har det gått 2 dagar sedan det hände och ja, jag är lite sugen. Jag behöver fan revansch. Alltså det var så himla dåligt, så jag tänker att jag borde testa några gånger till tills det går bra en gång. Och sen kanske man kan aldrig göra det igen. Det var det jag hade att säga. Tack för att du kollade. Ha det bra, hej!